Godmorgon. Alla glada. Jag ska läsa in ett brev från en anonym tittare eller följare, rättare sagt. Han följer på tuben. Och jag ska läsa ett brev från honom som han har läst upp för mig här. Så här låter det. Putinpriser på drivmedel? Frågetecken. Ja tack. Jag tar gärna Putins priser på drivmedel i Ryssland. Kostar nu idag diesel 3,80 kronor. Vad bensinen kostar det vet jag inte, men tar nog hans pris på bensin ändå. Även i USA är priset på drivmedel högt och det är höga krav på att få borra efter olja och gas. Bankerna har av dessa klimatfanatiker som sitter i demokraterna på ett hot på sig att bli persona non grata om dessa banker lånar pengar till de som borrar olja och detta land. Även om underlivsporslinet Biden slopat rysk olja så öppnar han ej upp för borrning i USA för att de kan bli helt oberoende på både gas och olja och då även kunna förse hela Europa med både gas och olja. Tittade på England och deras premiärminister Boris Johnson och deras debatt om de ska även de ska sluta köpa olja av Ryssland och även de vill öppna för att få borra i Nordsjön. Men klimatfanatikerna även där vill inte ändra beslutet av Parisavtalet. Och så här är det över hela Europa, hela EU, att klimatfanatikerna vägrar stoppa Parisavtalet. Inte ens under det största hotet av tredje världskrig så vill dessa klimatgalningar ändra på sig. Då kanske ni börjar förstå hur hjärntvättade och farliga dessa miljöpartier och politiker är. Alla dessa gröna partier måste bort från USA och Europas politik. Fortare än fort. Men jag blir argare än Janvall och jag blir arg så håret reser sig när han står i riks och vill sänka priset till 22 kronor. För ett husan. Ta i och sänk bränslet priset till Putins nivåer, alltså det bränslepris som de har nu. Diesel 3,80 kronor liten, som jag skrev så vet jag inte bensinpriset. Försök nu förstå att detta med klimatet är den största lögnen av att skrämma medborgare över både USA och Europa. Och de som gjort detta vet ni mycket väl vilka de är. De skrattar hela vägen till banken. Att söndra och härska är dessa individers stora agenda och våra politiker har varit på dessa individers hemliga möten. Vanguard och BlackRock har med sina agenda och ägarna av globala storföretag och olika stiftelser världen över som till exempel World Economic Forum där en viss individ som heter Klaus Schwab är grundare och sitter helt öppet och skryter i intervju vilka politiker och kungligheter och annat känt folk som gått i hans skola och blivit totalt hjärntvättade där, bland annat klimatkrisen och andra ting som handlar om The Great Reset of. Det måste ni veta vad det handlar om. Våran egna statsminister är skolad i hans skola och ja, det är våran egen Magga och Hagga, Maggan Haggan. Diktatoren som har blivit Sveriges statsminister utan att bli vald av svenska folket. Jag tycker ni ska gå in och titta på denna dokumentär och förstå vad det handlar om. Och för nu visar den djupa staten som ingen trodde fanns helt öppet. Det svenska folket måste få veta vilka som sitter i riksdagen med denna agenda. Och det finns många av de styrande politikerna som arbetar för denna agenda bakom våra ryggar. Jag vet inte nu om SD-politiker även ni har denna agenda, men jag vädjar att ni måste ta upp detta hot mot vår frihet och för vårt lands skull.
Märker ni inte att det är något som inte stämmer i våra partier? Öppna era ögon och ta ansvar och få ut dessa landsförrädare som arbetar i lönndom för annan makt. Ser ni inte att vi ska... att vi sakta håller på att ta oss över denna maktelit? Ni i SD måste försöka stoppa dessa galningar och mota Olle i grind innan det är för sent, vilket jag faktiskt tror att det tyvärr redan är. Men att få våra medborgare att öppna sina ögon och få veta vad som händer är ni skyldiga att göra för Sveriges rik och dess säkerhet. Kom ihåg att Sverige är vårt land och inte den djupa statens land. Det är inte World Economic Forums land och det är inte Klaus Schwabs land och det är inte Vanguards eller BlackRocks land. Det är vi medborgares land och vårt land måste skyddas mot dessa hot om övertagande. Nu har ni öppet mål att vinna valet och få bort dessa korrumperade och styrda politiker från makten. Tack för ordet. Ja, jag håller med dig faktiskt. Det är bara så. Kolla in på makthavarnas ska jag bara kolla, jag har på att öppna den här filmen där. Ja, jag kommer inte ihåg den här. Ja, det är... jag kommer fan inte på vad den heter. Men det är i alla fall, det finns på YouTube om den här makthavarna. Jag har sett den, det är fan inte klokt. Alltså, titta och begrunda och fatta vad som är på gång. Det här måste, som han säger, stoppas. Okej, ha en fin torsdag allihopa. Ja, det är ju torsdag den 10:e. Men det här kommer ju inte ut på den 18:e mars, den här videon. Så att ni får hålla till godo då istället. Tjingeling.